Okej kompisar, det är sommar, men hur kan vi redaktionen kommer inte ta fullt sommarlov. Däremot så kommer vi göra någonting som vi kallar för sommarredaktionen. För några månader sedan så var jag och några av medlemmarna ur Hur kan vi-teamet i Los Angeles och träffade en massa otroligt spännande människor. Allt ifrån människorättsaktivisten Daryl Davis till reality-såpa bucket list stjärnan Ben Nemtin. Och alla de här samtalen kommer vi att spela för dig och bjuda in dig till att lyssna på nu i sommar. Och vi kommer också att göra återbesök med de gäster från Hur kan vi som du tycker att vi ska träffa. Det är många av er som undrar hur det har gått med många av våra gäster och skulle vilja se ett återbesök. Så att du kan rösta fram vem du vill att vi gör ett samtal till med. Och förutom det så tänkte vi att vi gör lite playlists på intressanta samtal. Nu har vi ändå gjort 100 avsnitt och det finns ju vissa teman. Så vi kommer handplocka och kurera de bästa samtalen, till exempel kring integration eller psykologi eller filosofi. Och så får du möjlighet att återbesöka några av de här avsnitten och fortsätta prata med andra Hur kan vi-fans på Hur kan vi-eftersnack om de här ämnena, om de här avsnitten och om de här samtalen. Så det är lite sommarschema, det är lite sommarredaktion. Jag ska vila upp mig, jag ska stretcha nyfikenhetsmuskeln. Och sen så kommer vi komma tillbaka i höst med ännu fler kontroversiella gäster, ännu fler inspirerande samtal och ännu fler möjligheter till att lära sig nya saker om världen och livet av att lyssna på människor som inte tycker som du och jag. Har du några tankar på hur vi kan göra, hur kan vi bättre, eller saknar du någonting i sommarredaktionen? Hör av dig så lyssnar vi. hej@hurkanvi.se. Jag heter Navid Modiri. Samtalet fortsätter.